De leder. Ska du kämpa nu? Leder du det? Nej! Olika! Det är en kombi. Nej, det är nästan. Hur ska du bort det om du manuellt drar upp kudda-filen? Nej, det är inte så tajt. Jag vet hur man trycker på sådär. Ja. Nej, men det räcker i detta fall. Ja. Ha ha ha.